Ja. Har du satt igång då? Ja, det tror jag. Ser du räknemärket? Ja, det står stopp i alla fall. Ja, han håller på att räkna, ja. Ja. Det är 40 centimeter högt att hoppa. Det är som att hoppa ifrån sängen och ner på golvet. Det är flera meter. Nej. Det är ditt underben ungefär. Vad är resten av kroppen, månne? Den är där nere. Jag kommer inte jag ut härifrån. Nu vet du det är i en lavin. Sakta! Och så sjunker jag ner för varenda steg. Ja, självklart. Kryp på krän istället. Det får man göra om man är ute på skotersafari. Då går det inte att kliva av skopen, utan då får man åla sig fram. Vad ligger du på där nu då som kommer upp där? Ja, fortsätt hit. En gren. Nej, det är nog grönt plast. Fortsätt. Ligger under din mage där nu. Det var ett hjul. Ah! Jaha. Fan, har jag hoppat därifrån? Ja, men du säger det är ingen hög. Ja, men det är ju den där bara som inte är någon hög. Jag hoppar ju för fan, vem heter jag? Ska inte stänga av. Jag är på samma sätt. Gud vad läskigt.